Nämligen, vi ska nu höra årsens toppskyttar till kvinnan och mannen. Till att göra det är Josef Abrahamsen från Thomas Dam. Gör så väl. Ja, jag ska hämta toppskyttarna här. Och vi vill tacka kvinnor först. Och det var där Ranva Andreasen. Känner ni hånd? Tjej Jamal. Jag har en Thomas Skräckverse. Skräckversen är av V. Så körs mig far i hennes skräck. Så sänder vi han nyer. Får god laget han. Och så färdigt han skräckversen som hon är spalt för. Skåret till sig mannen vi får god laget han. Gör så väl. Så är det Jamonon. Här har han också tagit. Tvärmans, 2 mål. Men här är det så valt att han som har spelat fast minuter blir han som vinner. Och det är så Arnbjörn Hansen. Tjena hånd. Lucka. Det var det samma som det här. Vi får ta en skräck, va? Ja, så har vi toppskyttarna i första kvabbskapen. Nu Arnbjörn han är samman med Christian Höckna, men nu fick han skräckkunnig och allt. Han har spelat färre minuter, han sitter skapt ur först. Ranva, du är toppskytt 8 för. Hur fem man ötles målene? Det här vi får redan några chanser. Vi skapar några chanser till alltid nu och så är det bara nämnt att skåra. Ja, men hur är det alltid 1000 skårar det? Är nog så offensiv så tar man väl att Hur ofta är du vid toppskytte? heter 8:e för. 8:e för. Han brukar klara att matcha det. Ja, kört. Jag var tvärför. Ja, hur så fast du 2 mål i tjej och distan? Helt och vara datastan. Kan man träna på en god målskytte? Ja, det är så tränar det. Ja. Men hur totalt mer skottvinningen är spelare här var ju på sig med. Ja, det är alltid. Men jag vet inte. Man helt gör den inne. Men om man skårar ofta är det gott att kunna skåra 8 mål per dis, men skårar halt andra mål per dis. Det är nog snägt att lägga. Ja, det är det. Man ska just nu vara kallt där man äntligen får chansen. Men kanske har bränt nog snägga chanser, men som sagt vi får några chanser till allt kappningar och men då man börjar lite fram in för att täcka så det kan ska inte. Men hur ser mål ut att skåda? Vad ska det? Och jag ska det var kvar. Jag vet inte vad det är. Jag vet 300, inte sant? Jo. Arnbjörn, vad stod mål att skåda tillsammans? Ja, det var inte. Men det var Christian Höckne Jakobsen i Jaune vid det och i skappingenjör. Vad helt om han som målspelare och målskytt? Ja, han är lugg med. Eller ja, okej, han lugger oss nu, det är gott. Men Arnbjörn, är det skuffelse att det inte vunnit Färjemarsöjde? Det vunnit Stepa-kappingen och 2 första till ikväll. Ja, jag kunde byta dem vid FM så jag gör det. Vi gled. Ja, men vi tackar dig för att det kom ikväll. Toppskyttarna i första kvabbskapen, Arnbjörn Hansen och Ranva Andreasen. Tack för det.